Välkommen till den här femte delen i föreläsningsserien om problemformulering i akademiska uppsatser. Idag ska det handla om mysterieansatsen. I'm not sure how much help I'm going to be here this evening. Dear God. A murderer that hides a message. He did this himself in his own blood. Is it possible? A code. This is a message. Your grandfather left you. He left us. Only he can break. Riktigt så dramatiskt behöver det inte vara i en akademisk uppsats, men det finns en tänkestruktur här som är intressant. Man kan säga att ett sätt att formulera problem i akademiska uppsatser är att upprätta ett mysterium. Någonting som måste lösas. Någonting som man som författare så att säga packar upp. Man börjar med den här komplexa situationen och visar så småningom hur de här ledtrådarna kan förstås. Eller så tar vi någonting som vi tycker är självklart och ganska lättbegripligt och visar att det här innehåller en komplexitet eller rent av paradoxer som vi inte tänkt på tidigare. Om vi jämför med pusselbitsansatsen där man har ett färdiglagt pussel och lägger till en pusselbit, så kanske kan vi se mysterieansatsen som precis när man öppnar lådan till pusslet och alla bitar ligger huller om buller och det gäller att få lite ordning på dem för att förstå vad som överhuvudtaget händer. Om ett visst socialt fenomen, F, kan man ställa sig en lång rad olika frågor, till exempel dessa. Förekommer F överallt eller endast på somliga platser? Är F förknippad med den här kategorin av folk snarare än med den där kategorin av folk? Har F alltid haft sin nuvarande karaktär eller var F annorlunda förr? Vem eller vilka drar fördel av F? Vad är orsaken till F? Sen kan man också fråga sig, vad betyder F? Asplund ställer här upp en grundläggande premiss för samhällsvetenskaplig forskning innan vi kan börja ställa oss frågor om det här fenomenet är förknippat med vissa kategorier eller andra, eller varifrån det kommer, eller vad det är som orsakar det, så måste vi ge F en betydelse. Vi måste på ett eller annat sätt ringa in och skapa mening kring det här fenomenet F. Det här förhållningssättet kan sägas vara en grundbult i mysterieansatsen. Vi försöker att bli lite främmande inför det som vi annars tar för givet. Låt mig ge ett exempel. Motivation kommer av latinets moveo som betyder ungefär att flytta på sig eller röra sig. Och när vi pratar om motivation så brukar det handla om drivkrafter. Inre drivkrafter eller yttre drivkrafter. Men oavsett vilken metafor vi använder här, inre eller yttre, så handlar det om någonting som sätter oss i rörelse, oavsett varifrån det kommer. Det är en biljardkö, en kraft, som stöter till och sätter en biljardboll, det vill säga mig, i rörelse. Moveo. Det innebär att när vi pratar om motivation på det här sättet så är mitt handlande en konsekvens av krafter som ligger utanför min kontroll. Fundera lite grann på hur det känns att formulera sig så här: jag var inte motiverad att plugga till tentan. Eller jag ville inte plugga till tentan. Eller om ni tar ett externt motiv: pengar motiverar mig. Eller jag vill hellre ha pengar än fritid. Du ser skillnaden. När vi sätter in ordet vill så får vi en helt annan förklaring till vårat beteende. När vi använder ordet motivation så blir det förklaringen någonting som står utanför vår kontroll. Någonting som inte handlar om vad vi vill. Och man kan fråga sig naturligtvis om pratet om motivation är ett sätt att ta bort ansvaret för sina egna handlingar. Man slipper säga jag ville inte plugga till tentan. Och kan istället skylla på att man inte var motiverad att plugga till tentan. Det här var ett exempel på hur man kan gå tillväga för att problematisera det förgivetagna. Och det är ofta det här förgivetagna som man vill komma åt i mysterieansatsen. I en av mina första föreläsningar i den här serien så pratade jag om Simmels kamp och hur vi kan förstå Batman och Joker på ett annorlunda sätt. Även det är ett exempel på hur man problematiserar det förgivetagna. Och det här är en grundbult i mysterieansatsen.
Det är naturligtvis inte enkelt att problematisera det förgivetagna. Ett av de grundläggande problemen är naturligtvis att det förgivetagna är förgivetaget. Men det finns lite olika tekniker och sätt man kan gå tillväga på. Ett sådant är defragmentering. Defragmentering handlar om att uppmärksamma hur språket ger strukturer. Till exempel en idé om kultur som är ofta uttryckt i termer av det som är gemensamt för alla. Men tar vi ett sånt påstående och så börjar vi titta på det i detalj och funderar på hur mycket är det egentligen som är gemensamt för alla? Och då upptäcker vi ganska snart att det förmodligen är ganska lite som är gemensamt för alla, och då blir det inte så mycket kultur kvar. Att problematisera språket och hur det strukturerar vår verklighet är en av de mest fundamentala teknikerna som man kan jobba med i mysterieansatsen. En annan teknik är obekantgörande. Den här har hämtat sin inspiration från dramatikern Bertolt Brecht och hans sätt att problematisera och diskutera ramarna för teatern och teaterns verksamhet. Han pratade om en teknik som heter Verfremdungseffekt, ursäkta tyskan. Där han till exempel använder sig av skådespelare som vänder sig direkt mot publiken och så att säga bryter ramen för skådespelet och kommenterar det som pågår i pjäsen. Ta en sån sak som utvecklingssamtal. Det låter ju bra. Individen får möjlighet att utvecklas och förkovra sig. Men vänta här nu. Är utvecklingssamtal verkligen någonting som utvecklar individer? Eller är det ett sätt att stöpa individer i en och samma form? Obekantgörande handlar alltså om att ta det vi redan känner till och ställa oss lite utanför de referensramarna och betrakta det från en ny synvinkel. Den tredje strategin är problematisering. Här handlar det om att gå in i den befintliga litteraturen och identifiera grundantaganden och börja fundera på om de där grundantagandena verkligen håller eller om de är så självklara som man ibland tänker sig. Ett exempel kan vara ledarskap, där vi ofta tänker oss att en individ, ledarens handlingar, är det som orsakar en massa saker i ett socialt system. Men om vi börjar fundera lite på vad är det som gör att människor handlar, så handlar det ju ofta om att de väljer att agera. Och om man väljer att agera som följare, är det inte så att det egentliga fenomenet vi borde studera är följarskap snarare än ledarskap? Demons, omens, codes, monks. Da Vinci. Var uppstår då glappet i mysterieansatsen? Om vi tar de tidigare två ansatserna, pusselbitsansatsen och nerifrånansatsen, så har vi pratat om glappet mellan förförståelsen och verkligheten så som vi uppfattar den. Men när det gäller mysterieansatsen så handlar det inte så mycket om att vi upplever en skillnad mellan förförståelse och vad vi ser, utan snarare tvärtom. Utgångspunkten för mysterieansatsen handlar om att det finns en harmoni mellan förförståelse och det vi ser. Den här harmonin är utgångspunkten, och en viktig del i mysterieansatsen är att ifrågasätta den här harmonin. De tre strategierna som jag nyss pratat om är sätt att åstadkomma det här ifrågasättandet. Ifrågasättandet av det förgivetagna är alltså grundbulten. Problemen här, ja, ett fundamentalt problem är att komma med vettiga alternativ. Det är ganska ofta man ser den här typen av ifrågasättanden som egentligen inte leder till särskilt mycket. En förutsättning för det också är en stor beläsenhet. Man måste kunna inte bara sitt område utan kanske också en hel del runt omkring. En sista utmaning är förstås att avgöra vad som är ett bra mysterium. Vad är ett poängfullt mysterium, för att prata med Asplund? Hur vet vi vad som är ett relevant ifrågasättande? Det här är, som i så många andra sammanhang, en bedömningsfråga, men det blir lite svårare i mysterieansatsen än i till exempel en pusselbitsansats, när man med en väl genomförd litteraturgenomgång kan visa på vad som saknas inom forskningen. På det här sättet så är mysterieansatsen den kanske mest utmanande av de här fyra sätten att formulera vetenskapliga problem.
När det gäller litteratur så rekommenderar jag framförallt att du tittar på Alveson och Kärrmans bok Kreativ metod, där jag hämtat mycket av de här idéerna ifrån. Och Howard Beckers Tricks of the Trade, som innehåller många knep för att vrida och vända på empiriskt material. Och naturligtvis Johan Asplunds bok om undran inför samhället, som utgör obligatorisk läsning för alla som är intresserade av mysterieansatsen. Det var allt för den här gången. Tack så mycket!